E como é que como ele é? Det tog en jävla tid. Vi har precis hyrt en bil för några timmar sedan. Vi väntar på den nu. Den skulle kommit för en timme sedan vid 14.45. Typ klockan är 15.45. De har fortfarande inte kommit. De frågade om vi hade mer tid och grejer. Vi bara nej, alltså vi behöver den nu. Kan ni komma snabbare om en timme? Ring då nu. Jag kommer ring, ringa ring, dem. Ring, jag ringt han två gånger innan. Han bara give me 10 minutes. Jag bara okej. Okay. Han bara give me 10 minutes. Jag bara okej. Okay. Do you have time? Jag bara no, we don't have time. We are in a hurry. Så ska vi se vad han säger. Han klickar med dig. Han klickar dig. Snyggt. Jag gillar att vi har liksom betalat för den allting. Det tog en jävla tid att få den här bilen alltså. Fan. Vilket jävla krigan är vi ute alltså. Ja, jag paxar längst bak där alltså. Många kanske undrar varför vi har en van. Vi är liksom fyra pers. Men vi har träffat Alex här och Lukas, så var det exakt. De bor här på Cypern, så det var lite fett spontant att träffa dem. Så vi ska till Limassol nu och ja, man har lite kul ikväll. Du kör snabbt men lagligt. Ah, okej. Okay. Ah, okej. Okay. Vi åker nu bara. Einar! All right, vi är framme i Limassol. Vågar man åka? Vad fan har vi hamnat? Okej. Men alla kan inte gå in här. Vänta, vänta. Aj. Okej, det är fett. Jag tar alkohol i fan ska lända. Jag vet inte lända. Det här känns så jävla läskigt. Det här känns så jävla läskigt. Jag ska inte klaga, vi har ju badkar. Och nu är vi fucking favela alltså. Så här läskig lampa. Alltså ruggigt läskig lampa. Hello you with the cat or dog, I don't see what you have. Hello with the dog, hello. Can you wink for us? Hello. All right, damer och herrar, vi är i Limassol nu. Vi befinner oss här, det är en helt annan stad här på Cypern. Nu är det mörkt ute, vi drog och checkade in på hotellet och grejer. Och när det väl så här, solen höll på att gå ner när vi kom hit. Och när det väl liksom håller på att bli mörkt, då blir det mörkt så här snabbt. Det tog alltså en kvart verkligen. Så nu är det mörkt ikväll, klockan är typ så här 19 tror jag, eller vad är det? 18.46. Det här är en fett stor stad, egentligen om jämfört med Ayanapa. Ayanapa är en by bara, om man ska säga så liksom. Vi ska sova här natt och ha det jävligt kul. Jag fyller år idag, eller vid tolvslaget på söndag. Nej. Jo. Ja, är det lördag idag? Det är lördag idag! Hej! Hey. Så jag... Vad fan har jag... Jag fyller år imorgon då alltså. Så vid tolvslaget fyller år liksom. Så vi ska gå ut och festa idag och grejer för det är inte nice att gå ut på söndagen. Ni som vet, ni vet att fredagar och lördagar då drar man ut festar. Så vi har dragit med boysen hit då liksom. Och nu är det jävligt kul för en grabb som har redigerat mina videos i typ så här två månader. Det här var typ ett och ett halvt år sedan, om inte längre. På Cypern här. Han bor i Limassol och han är på väg hit nu. Eller han är typ här nu. Han kommer vilken minut som helst. Jag ska träffa honom. Jag har aldrig träffat honom i hela mitt liv. Han heter Simon. Han är svensk. Han är fett duktig på att filma och redigera. Och vi ska möta honom nu. Så han ska också vara med nu och käka. Vi ska käka nu. Så vi går och möter honom. Hur går det? Ja, fan kul att se dig. Här har vi han. Oh shit. Ja. Göm dig. Men fan, du editar ju mina videos. Ja, jag gjorde det. Ja, det var typ ett och ett halvt år sedan, eller hur? Ja, något sånt. Ja, TV. Men vad gör du nu för tiden? Vad gör du här? Nej, men softa här. Du softar här. Men gör du redigerar fortfarande så? Nej. Inte? Nej. Okej, men du är duktig på det ändå? Ja, men jag har inte hållit på för länge sedan. Det är så. Igår var det sushi. Idag är det sushi. Det är gott med fisk, eller vad säger man? Ja, men den är bra. Vad säger du? Jävligt bra. Du har inte ätit. Nej. Okej, vi åker med den coola bilen då istället. Istället för familjebilen. Man blir lite rädd när det är sån jävla gifttub på hotellet. Man vet om man kommer få en sån här i sig i natt eller vad är det till för ens? Ja, det är ju för fan så här. Kolla in sån här gubbe som står där. Typ så här sprayar på så här fåglar typ. Eller så här kryp med det. Kolla. Den där ska spraya ner sen. Man blir rädd när man ser den, eller hur? På sitt hotell man ska sova på i natt liksom. Ja, du har precis kört en live på YouTube. Daniel kuttade Dulles hår under livestreamen. Hur var planen? Ja, det fanns ingen plan. Nej, okej, det fanns ingen plan. Helt rätt, helt rätt. Nu blir utgången i alla fall. Tumme upp, let's go. Ni får följa med i alla fall lite grann. Så det blir fett nice. Hey! Vart ska vi? Någonstans, ingen aning. Ja, det är shisha grejer eller? Ja, fyfan. Vi bara njuter. Hello, welcome to my vlog. Today we're gonna
Hey. Hello, yo. Well, watch your back, mate. Hello, mate. Dricker rätt trolldrycker. Så kuggen har en bra stabil grund. När man bygger ett hus ungefär. Man måste ha en grund på huset. Varför rapar han för? Men han är dum i huvudet. Hallå Samuel, grattis! Grattis! Tack som fan. Tack som fan. 19 år! Bilen varit öppen hela natten med rutan. Men det är lugnt, det är sypen, alla är schyssta. Ey, de har stått hela fucking kvällen när vi är ute. Jag vet, det står här en jävla gränd liksom. Julian satt ju fram sist. Well, what's poppin? Okej, jag vet inte, what the fuck, vad säger du? Det är inte min grej såhär. Damer och herrar, idag är det 17 mars. Och jäklar vad kul det går. Det var så jävla kul igår alltså, lägg det. Nej men som sagt, det är 17 mars idag, jag fyller 19 år. En helt såhär onödig, jävla vad han sladdar, kolla grabbarna. Väldigt så här onödig åldring. Jag vet inte så här 19, alltså är det någonting? Alltså om någon vet vad som händer om man fyller 19 så här, för det betyder 18 du kör kort, du blir vuxen och allt det där. 20 det är systemet och allt det där, men 19 var så här, vad är det? Det är som 17 typ så här. Du får övning köra med släpvagn eller vad det är, så här skitskumt. Vi befinner oss fortfarande i Limassol. Det är fett nice. Det är bra väder och det blåser lite, men det är här vid vattnet och det är, ja det är det liksom. Jag hade extremt kul igår, vi tog festa, ni såg lite. Så nu blir det något krubb tror jag, någon lite käk kanske, för ja, det kan behövas. Det kan vara nice liksom. Igår hade jag ju lite kul här. Jag kan smälla upp en video så får ni se hur det ser ut nu. Vad fin det var. Synd bara att den gick sönder. Jag har familjeträff. Åh oh, jävlar! Ja. Nej Daniel! Kul! Jävla tråkig humor. Ska du bada det? Nej. Simons crib. Vad blir det för dojer? Får se lådan. Det är ingenting i den. Va? Nej, jävla. Fet. Jävla skosamling. Dags att dra tillbaka till Ayia Napa. Är vi taggade på det? Nej. Nej, det vill vi flytta in hos Simon. Nu är det bussen. Familjebilar. Where's my money? Bitch, where's my money? Daniel har gått och snackat om en rose som ska göra på mig nu i typ 2 veckor. Han har sagt att den kommer sista dagen på Ayia Napa i Cypern. Nu står bussen där då och vi ska hem. Det här är ett sista avslut till videon, till resan. Jag är så fucking, jag ska slakta mig tal. Let's go. Kör, kör, roastar mig, roastar mig. Sampe V2 Samuel Stronegger. Spela dator och lever i dina scener. Du är tråkig som dina YouTube-kollegor. Jag är där med dig, jag kallar detta seger. Swipa som du röstar, fläskisar du bröstar. Du tror du är stor, men sprutorna de tröstar. Mannen, du tror din f*** är stor. Glöm inte att du är en fucking liten lillebror. Han letar brudar, ingen brud han hittar. Slick f***a spyr som liten flicka. Dricker Nocco tills han får en hicka. Nickas han för V2 men det fucking kvittar. Shit du lycker biten men så fucking liten. Shit värsta profilen men du halsar spriten. Men vänta, du gör med dina fokusera på dina glos och sajt. Rullar in i andra versen, jag är heta persen. Steker dig som fashion, du är Sveriges största sofa. Du är minsta killen i Europa, borde börja gå och dopa. Men ah fan, jag är kör, Dora kör. Du är en som inte kan få din lilla. Jag känner mig klar. Här har du mitt svar. Kom inte tillbaka med den här rutan fucking bar. Okej, okay. Det var bra, det var bra. Det var fucking bra. Jag okej, okay. Eld, jag är done. Jag är done, jag har drömt i Sverige nu. Ha det bra, hej.